ska ha en annan sorts konst nu. Då handlar det om hundkonst. Ja, vi gästas nämligen av Gizmo Collie och Kipper Pudel. Och det är mattarna Jeanette och Patricia Bergenstav som ska visa hur roligt man kan ha ihop. Kom, lek med hunden! Woof, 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 woof. Kom, lek med hunden! Woof, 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 woof. Kom, lek med hunden! Woof, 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 woof. Kom, lek med hunden! Titta, kom, smurfarfest, han bjuder på tårta. Och alla vill smurfa en stund. Då kommer cirkussmurfen och ropar. Här är jag och min nya hund. Hej alla smurfar! Kom, lek med hunden! Kom, lek med hunden! Kom, lek med hunden! Och han kan göra konster som ingen annan har sett. Titta, han dansar och hoppar. Han är världens bästa cirkushund. Han hoppar i en ring och han rullar runt. Han smurfar här omkring, han är en cirkushund. Se på gammel smurf, klappar och står i. Det är magi, är nästan som ett trolleri. Baby smurf, han skrattar högt, vill nog vara med. För det verkar kul, snart smurfar alla runt och kastar boll. Smurfar hit, smurfar dit, lilla jycken är med. Kom, lek med hunden! Woof, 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 woof. Kom, lek med hunden! Woof, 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 woof. Kom, lek med hunden! Woof, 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 woof. Kom, lek med hunden! Woof, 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 woof. Bravo! Vad härligt. Och ni har också roligt, eller hur? Ja, det är väldigt roligt detta. Ja. Hur började ni med att leka på det här avancerade sättet med era hundar? Ja, alltså det började faktiskt med mig och Gizmo. Så fan, hade vi inte Kipper i vår familj. Gizmo är Collie. Ja. Han var 5 år och jag var 45. Så det är aldrig för sent för någon att börja, kan jag säga. Och jag var nyopererad, så jag ville göra något kul med hundarna när jag äntligen var på benen igen. Så jag började träna freestyle. Och det är då en hundsport som bygger på trick. Och sen dess har vi hållit på. Sen flyttade Kipper in i vår familj för Patsy ville ha en egen liten hund. Och då var han 4 år. Och han var utställningshund på den tiden. Han är väldigt snygg. Ja, snygg. Jag håller med. Du är väldigt stilig. Ja. Ja. 5 skumbananer. Men han kunde egentligen bara komma när man ruppade och så kunde han stå snyggt då. Så att alla trick som han kan ha lärt honom nu då, senaste år. Nu är de 10 och 9 år gammal. Det är en ganska matorienterad verksamhet. Ja, det är det verkligen. Det går inte att lära dem om de inte får godis. Alltså det är deras belöning. Vi alla vill ju ha någon belöning för att vi jobbar, om man säger så. Mm. Men de tycker det är jätteroligt ändå. Gizmo, nu går han och gör något. För han måste ju kolla att han ska få godis. Han gör ett trick. Men hur mycket tid lägger du varje vecka på det här då? Alltså det är rätt olika. Men om vi har en tävling på gång så ska vi träna flera gånger i veckan. Men annars typ 1 gång i veckan, 2 gånger, lite olika. Ja, ett stort träningspass menar du. Ja. För de här små tricken som man kan göra och som egentligen inte är freestyle men som freestyle bygger på då. Som det som jag har skrivit en bok om också. Mm. Som är så bra för alla. Det är att man kan göra liksom 5 minuter om dagen typ. För när de ska få mat. Men visa en övning då som man kan göra. Ja, gå runt. Så, då får de lite mat. Det blir lite roligare än att bara ställa ner matskålen på golvet. Jag kan visa hur man tränar in ett trick om man ser det från scratch. Nu kan ju han redan, så det går inte riktigt lika fort när man är nybörjare. Men det är att gå slalom genom benen. Sitt. Då börjar man att ha godis i båda händerna. Och så sätter man fram ett ben. Och så visar man hunden. Och då går 99,9% av alla hundar dit för att ta godiset. Men kommer de ihåg det då till nästa gång? Ja, man får göra det ganska många gånger helt enkelt. Det är repetition. Man tar liksom ett halvt ben i taget, eller vad säger jag? Ja, man kan ta matkub, beror på hur kräsen hunden är. Man tar gärna något väldigt gott godis i början, för det är svårast i början när man inte riktigt vet. Och sen då när de har fattat att ja, men jag ska gå igenom där, då får jag godis. Då kan man ta ett steg till. Bra. Mm. Nästa steg då, när man har gjort det här kanske 100 gånger eller 50 gånger, det är lite olika beroende på. Det ser man på hunden när han gör det utan att tveka. Så kan man börja med att visa med tom hand och så får de godis efter ett par steg. Så man liksom bara bygger flyttar på. Ja, det står ju väl beskrivet i er bok. Vad heter boken då? Den heter Hundkul, trickträning för bästa vänner. För när man tränar trick så blir man väldigt goda kompisar. Då får man fortsätta att läsa vidare helt enkelt i den. Och tack snälla för att ni kom hit.
helt enkelt. Ja, tack för att du fick komma.